Audio Review. Om Leon Kennedy hade en dålig första dag på sitt jobb har inte Jill Valentine det lättare. Resident Evil 3 utspelar sig 2 månader efter herrgårdsincidenten i Resident Evil och dagen innan det vi får uppleva i Resident Evil 2. Hello? Jill, are you okay? Brad, is that you? Listen, you gotta get out of there. What are you talking about? I don't have time to explain. Jill måste överleva och ta sig ut ur Raccoon City illa kvickt. Det största hotet i del 3 är utan tvekan Nemesis som vägrar dö och är ute efter alla Stars-medlemmar som man ska ta koll på. Precis som Lara Croft är Jill en tuffing och tål otroligt mycket stryk. Katt- och råtta-leken mellan Jill och Nemesis är intensiv och håller samma spänningsspelet ut. Det handlar om risk och belöning, då Nemesis under spelets gång då och då släpper ifrån sig väskor med vapendelar, om du lyckas få ner honom på knä. Dessa används sedan för att uppgradera dina vapen och underlätta diverse möten med zombier och andra äckliga varelser du kommer stöta på. Remaken av Resident Evil 3 är så otroligt snyggt, ja till och med snyggare än del 2 och gör sig inte rätt på video utan måste upplevas på egen hand. Saker som ansiktsuttryck, ljussättningar, partiklar, explosioner med mera är bara mums att titta på. Men Jill är inte ensam. I början på spelet får vi stifta bekantskap med Carlos Oliveira som tillhör UBCS som står för Umbrella Biohazard Countermeasures Service. Carlos och hans platoon försöker rädda civila, men har givetvis en dold agenda som senare avslöjas. Under spelets gång kommer du även få spela som Carlos, och detta blir en ganska trevlig balans mellan att springa för glatta livet med Jill till att vara lite mer kaxig mot sin omgivning. Ljudet i Resident Evil 3 sviker inte med sina stönande zombier, fordiga Nemesis och ljudeffekter som inte lämnar något att klaga på. Även remaken av musiken är på toppnivå och bidrar till en blandad stämning av att känna sig jagad, rädd och iakttagen. Capcom har ändrat om lite när det gäller ett par saker. I originalet från 1999 på PlayStation 1 fanns ett separat spelläge kallat The Mercenaries Operation Mad Jackal, där du fick spela som en av UBCS-medlemmarna och via avklarade uppdrag då fick poäng som du kunde använda för att låsa upp diverse vapen och outfits till Jill. Personligen tycker jag att de ändringarna som gjorts bara är bra och gör att Resident Evil 3 känns fräscht och modernt i dagens standard. Jag är UBCS, platoonleader Mikhail Viktor. När det kommer till fienderna har bland annat kråkorna tagits bort, vilket även spindlarna har, och några andra små detaljer. Även detta gör absolut inget, och de monster du stöter på är mer än läskiga så det både räcker och blir över. Styrningen av Jill skiljer sig lite från Leon och Claire. I del 3 har du nämligen tillgång till en dodge-funktion som hjälper att undvika zombietänder, Nemesis stenhårda slag med mera. Det tog en liten stund att vänja sig, men sen blev det en självklarhet för min överlevnad och ett måste att använda. Så vad är då dåligt med Capcoms senaste remake? Ett par saker måste tas upp. What the fuck? Valen du hade i originalen till PlayStation 1 är borta. Och spelet är inte speciellt långt. På lättaste svårighetsgraden tar det cirka 5 timmar att ta sig igenom Jills desperata flykt från Raccoon City.
Efter det finns det bara högre svårighetsgrad som bjuder på en större utmaning, men förlänger ju inte spelet, samt jakten på bättre slutresultat och poäng för att i sin tur låsa upp artwork och ändligt med ammunition till vapen och karaktärsmodeller. Men lita på mig när jag säger att även med en rocket launcher är spelet ruskigt svårt på den svåraste svårighetsgraden. Och det som från början kändes kaxigt fick mig snabbt att bli lika försiktig som allra första gången jag spelade igenom spelet. To begin vaccine synthesis, place the materials in the chamber. Resident Evil 3 är en fortsatt stor bamsekram till fans av serien och ett skräckäventyr du inte bör missa. Men med tanke på hur kort det är och vad som erbjuds i form av återspelarvärde, borde ha en billigare prislapp. Oavsett vilken version eller till vilken plattform du köper Resident Evil 3 ingår även ett separat online-spel med namnet Resident Evil Resistance. Tyvärr är detta helt trasigt och behöver fixas till rejält innan det blir roligt att spela. Capcom har lovat mer innehåll under den närmsta tiden, men tills det är fixat avstår vi att recensera online-delen som egentligen inte har något som helst med Resident Evil 3 att göra.